Att träning och motion är bra för hjärnan, det är ju känt sedan tidigare, men man har inte riktigt vetat varför. Men nu har forskarna kommit en del av lösningen på spåren. Därför säger vi välkommen hit Anders Hansen som är överläkare i psykiatri och författare också till den här uppmärksammade boken Hjärnstark, som då handlar om hur motion och träning stärker hjärnan. Var det en korrekt beskrivning? Mm, det tycker jag. Ja. Mm. Du, vad är det man har kommit på nu? Ja, man har känt till sedan länge att fysisk aktivitet skyddar mot demens. Och det kan också bromsa demens hos demenssjuka. De kan inte backa sjukdomen, men det bromsar sjukdomsutvecklingen. Och då har man ju frågat sig, vad beror det här på då? Vad är det som gör att hjärnan skyddas om man rör på sig? Och det man har hittat nu, det är ett ämne som utsöndras av musklerna som heter irisin. Och det här ämnet finns i lägre halter, visar det sig, i ryggmärgsvätskan. Det är den vätska som omger hjärnan och ryggmärgen. Och också i lägre halter i hjärnan hos patienter med Alzheimer. Mm. Och då har man tänkt att kan det vara så att det orsakar Alzheimer? Ja, så skulle det kunna vara. Men det kan ju lika gärna vara tvärtom, att det är en följd av demensen eller att det bara är ett slumpfynd. Så det man gjorde då, det var att man tog möss och så slog man ut det här ämnet hos mössen. Och då minns de inte. Då försämras deras minne kraftigt. Och när man återinför det här ämnet, då förbättrar mössens minne. Så att det här då skulle kunna vara liksom en möjlig mekanism genom vilken fysisk aktivitet skyddar mot demens och just Alzheimer. Det här känns ju som öppningen för flera olika saker, flera olika spår tänker jag. Först och främst, när det gäller träning så är det är rätt bra av många skäl om man säger så. Ja, det kan man lugnt säga. Men den som har drabbats av demenssjukdom som Alzheimers, är det för sent för en sån person att träna? Nej, det är det inte. Därför att man bromsar sjukdomsutvecklingen. Där man kunnat se att demensen utvecklas långsammare hos demenssjuka som är fysiskt aktiva. De kan inte backa ur demensen. Det går inte. Men den utvecklas långsammare. Så det är som en slags bromsmedicin då. Så det är oerhört viktigt att demenssjuka får vara fysiskt aktiva på olika sätt när de vårdas. Och hur tänker vi då när vi är fysiskt aktiva? Tänker vi, jag menar, det är ändå kanske ofta gamla människor, men hur ska man vara fysiskt aktiv? Är det gymmet som gäller? Promenader. Promenader? Ja, den typen. Det räcker med promenader? Absolut, absolut. Majoriteten av de här effekterna på hjärnan av fysisk aktivitet, de får man faktiskt med av snabba promenader. Så det behövs verkligen inga maratonlopp. Och det är ju ett hopp kanske även för yngre människor också, att man ska hålla igång, att det kan räcka med att promenera. Det, absolut. All rörelse är bra för hjärnan. Med det sagt så är det bättre att få upp pulsen än att inte få upp den. Ur demenssynpunkt så får jag inte svara på hur mycket bättre det är att få upp pulsen. Men jag tror att man ska se det som att promenaderna, då har man hämtat in den absolut största, så att säga, effekten av demensrisk. Då. Ja. Du... Irisin, var det så det heter? Ja. Mm. Kan man tänka sig då att det är någonting som du så småningom kan få i pillerform? Ja, det är ju en intressant fråga. Det är ju träning på pillerform, ja, kan man säga. Ja, träning på tablett, exakt. Och det är många som har drömt om något sånt. Och det kommer göras försök, läkemedelsstudier kring irisin. Men det kommer ta tid innan man får se resultatet av dem. För sånt tar normalt 10 eller kanske till och med 20 år. Men det är också så att fysisk aktivitet sätter igång hundratals eller tusentals reaktioner i kroppen. Och att ersätta dem med en tablett, det tror jag aldrig kommer gå. Och det skulle också bygga på att man kände till alla de hundratals eller tusentals effekterna. Och det gör man inte. Mm. Så att jag tror personligen att den som väntar på en tablett för motion, han eller hon kommer få vänta förgäves, tror jag. Och vad ska vi säga då? Fysisk aktivitet då? Nu förstår vi då att utsöndra detta som är bra och som kan hindra eller försvåra då Alzheimers för att bryta ut. Mm. Vilka andra positiva effekter får hjärnan av träning? Ja, i princip alla tankemässiga förmågor förbättras av fysisk aktivitet. Man stärker sitt minne som sagt, och det gör man även om man inte har demens. Man blir mer koncentrerad, man blir mer kreativ och man tål stress bättre. Så hjärnan verkar märkligt nog vara det organ i kroppen faktiskt som stärks allra mest av att man rör på sig. Och det är lite konstigt, men så är det. Det är ju väldigt, jag tycker det är jätteintressant just det där, att man tänker sig att även den som har fått Alzheimers, att det faktiskt kan vara en hjälp på vägen bara man ser till att de får röra på sig eller att de rör på sig. Absolut. Och jag menar, i Sverige så har nu mer än någonstans kring 150 000 svenska demens. Globalt så är det kring 50 miljoner. Och det ökar väldigt snabbt. Och det ökar därför att vi blir äldre. Och demens är en sjukdom som drabbar oss när vi blir äldre. Och då är det viktigt att försöka förebygga det här för att rädda så många som möjligt. Och där så tror jag fysisk aktivitet är väldigt underutnyttjat, måste jag säga. Du, Anders, tusen tack för att du kom hit. Tack själv. Och berättade om det här.